30-talet skapade de det alla ville ha, nämligen telefoner. Telefoner som var hett eftertraktade över hela världen. Och många av dem kom till i LM Ericssons lokaler i Midsommarkransen utanför Stockholm. Undersöker man mikrotelefonernas motståndsförmåga i olika avseenden. Ta reda på de förändringar som eventuellt uppstått. Svensk telefontillverkning är fortfarande en världsindustri och hade en första storhetstid redan i början av 1900-talet. Efterfrågan var enorm på telefonnät, växlar och apparater när jordens alla länder ville få tillgång till nymodigheten. LM Ericsson blev snabbt ett jätteföretag när hela världen skulle prata i telefon. Det gamla styrelserummet på LM visar på vilka rikedomar som skapades och inte minst vilken gudomlig kraft som tillskrevs telefonen. Rummet är ju nästan som ett tempel. Och så skulle man ju också vara en viss föredöme, eftersom det var Ericsson. Så skulle vi inte tala precis som hur som helst. Hur då menar du? Ja, vi försökte ta bort han och hon. Och vi försökte säga namn ordentligt. Vi hade en burk som vi la lite pengar i när vi sa han, så gick och la då. Så till slut så sa vi inte det längre. Så köpte vi tårta för det. Jaha, blev det mycket tårta? Ja, det blev väldigt mycket tårta i början. LM Ericsson hade en fabrik på Tulegatan i Stockholm. Produktionen blev allt större och snart behövde LM större lokaler. Tillverkningen fick inte plats in i Stockholm. En ny fabrik måste till. Och mark, det fanns det i Midsommarkransen, sydväst om Stockholm. En ny fabrik byggdes efter tayloristiska ideal. Arbetet organiserades så funktionellt som möjligt för att spara tid och pengar i produktionen. På 1940-talet ansågs det här vara långt utanför stan, nästan på landet. Den nya anläggningen visade stolt upp för besökare och kunder. Här är det Burmas premiärminister som vandrar runt i tillverkningslokalerna. Telefonplan fick stationen heta när spårvagnen drogs hit 1938 för att senare ersättas av tunnelbana 1964. Gatorna i LM-staden fick namn som knöt an till den nya verksamheten här, att till och med frisersalongen. En krans av bostäder byggdes runt fabriken med gångavstånd till jobbet och Ericsson satsade på en modern egen arkitektur med mycket ljus och luft. I den här lokalen var det var ju svärvar och det var fräsar och det var stora bockningsmaskiner. Så det var ett oherrans oväsen här. Alltså det dunkade. Och, så vi tyckte ju liksom att som kom upp från de elektriska avdelningarna att oj, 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 hur går det här liksom? Alltså, så det, men det... Det var ju liksom grunden för det som vi gjorde där uppe. Här gjorde vi allt den mekaniska biten. Bockning, fräsning, galvanisering, allting det här som man idag liksom skyr. Det gjordes här alltså. Telefontillverkaren LM Ericsson kallar sig nu bara för Ericsson och har lämnat stora delar av anläggningen i Midsommarkransen. Och nya hyresgäster ska flytta in. Verkstadshallen görs i ordning för att ta emot eleverna på Konstfack. Vi började med att riva det staket som rent fysiskt omgärdade området. Och tanken var ju att få in en blandning mellan företag och även bostäder.
olika typer. Och vi såg ju framför oss IT, hypa IT-bolag. Och sen dess så vet vi att situationen har förändrats. Och så blev det Konstfack istället. Ja, och det var ju en fantastiskt bra lösning. Både för oss, för området och för Konstfack själva, tror vi. I några av korridorerna har originalinredningen från 1940-talet återställts. Till och med kontorsmöblerna är som när huset var nytt. Och styrelserummet finns kvar i all sin prakt. För när LM Ericsson byggde nytt i Midsommarkransen följde man sitt gamla mönster med att bygga ett styrelserum som tydligt vittnade om företagets framgångar. LM:s anläggningar i Midsommarkransen hade en mycket genomgående arkitektur. Ljust och luftigt skulle det vara. Bostadsområdena som byggdes kring fabriken speglade också en tid av nya ideal. Bruksorten hade blivit ett folkhem. Moderna bostäder med skolor, affärer, frisör, konditori och fritidslokaler som Midsommargården var bekvämt avstånd. Och för de som ville bo i ett eget hem hjälpte företaget till med finansiering. Överallt bodde och möttes LM-anställda. Är det ett folkhem här? Ja, jag tror det. Åtminstone var det det. Nu har det ju inte så mycket Ericsson kvar i vare sig i husen eller i fabriken här. Så det kanske ändrar sig lite, men då fungerade ju den här så kallade LM-andan väldigt väl in i miljön här. Vad är det? Vad är LM-andan? Vad innehåller det? Ja, det har mycket med att man höll ihop liksom både inom och utom företaget. De här fritidsklubbarna, bland annat pistolklubb och gevärsklubb och fotoklubb, det knöt ju samman folk, och dessutom fick man ju upp kommunikationen i och med att man träffade människor som jobbade på andra ställen och byggde upp eget kontaktnät på det sättet. Författaren Göran Palm arbetade för mer än 30 år sedan på Ericsson och redovisade sedan sina intryck i ett par böcker som blev mycket uppmärksammade. Jag beskrev ju arbetet ungefär som det gick till. Sen var det mindre intresse för den tjockare bok som jag hade satsat på med, där jag diskuterar om arbetskrav och fritidskrav, arbetets mening och sådant. Det var porträtten av arbetarna och beskrivningen av det dagliga som de flesta läste. Mitt intresse för att börja jobba hängde ihop med att inom vänstern talade man om folket och arbetarklassen. Men de enda från arbetarklassen som var med på något möte då var berusade eller pratklada och i undantag. Det var ju studerande som dominerade. Så jag var ju nyfiken på hur är det här inne? Och de som delade ut flygblad här på telefonplan, de undrade ju om jag kunde ta med mig en bunt och sprida den. Nej, jag är inte här för att predika utan för att se hur det är. Man blir nyfiken på hur förhållandena är. Och då förstod jag efter ett tag att de som talade om revolution och att arbetarna skulle göra det, så de kunde inte gå till LM Ericsson för det var väldigt långt från revolutionen. Och varför det? Varför arbetade så få för förändringar? Ja, man tänker på sitt eget skinn, man tänker på försörjningen, man är rädd för att få sparken. Sådana saker förstår man först när man kommer in. Och nu ingår du också i industriminnet. Ja, jag hörde det. Jag förstår att det heter så. Jo, jag är en kvarleva. Mm.